Och nu är vi tillbaka här i soffan igen och med mig har jag Anders Moberg. Kul att du är på plats i studion. Ja, det ska bli riktigt roligt det här. Verkligen. Ja. Anders, du är ju fortfarande relativt ny. Man får väl kalla dig för det. Du har jobbat i 4 månader ungefär. Ja, 1 september och det blev pandemi i det hela. Ja, exakt. Man har inte träffat allt för många. Men en del har man hunnit träffa hittills. Många, du har ju satt en farlig fart här Anders. Du har hunnit träffa många företag och så vidare. Men för de som inte hört om det här projektet, hur skulle du beskriva det? Men för mig är det ett väldigt spännande projekt som kommer från industrin. Och det står på 3 ben. Det första benet är att vi ska kartlägga utvecklingsbehovet för länets industriföretag. I huvudsak de små och medelstora företagen. Och baserat på de utvecklingsbehoven kommer vi försöka skapa ett industriellt utvecklingscenter, ett IUC-bolag. Och samtidigt som vi gör det här projektet, ska gå kanske påsk 2023 ungefär, då kommer vi också agera likt ett IUC-bolag och vara länets representant i IUC-nätverket. För nästan alla län har ett IUC-bolag. Men inte vårat, jag tror att det är Örebro och Västernorrland som inte har hittills. Då. Alla län har ett IUC-bolag. Ger de här IUC-bolaget någon nytta för företagen då? Det är en väldigt stor nytta. Framförallt är det möjligheten att kanalisera ner nationella medel på ett sätt som inte sker idag till vårt län. För också en ny möjlighet att kanalisera mer europeiska medel som inte sker så mycket till vårt län idag. Och det ger också en möjlighet för företagen att få ihop deras behov och kanalisera upp och ut det till de olika instanserna som finns. En väldigt bra kanal. Men om man ska vara riktigt konkret, för jag misstänker att du vill ha konkreta svar. Så kan jag väl inte svara jättebra på det. För vi har bara träffat 5 företag hittills och mycket kan vi skylla på pandemin. Men också för att ett sånt här projekt måste få starta upp, man måste få känna in och förstå vart man ska vara. Men 5 företag har vi träffat. Och ett företag har vi gjort en väldigt bra grej för. De har vi knutit ihop med företagsstöd på regionen. För de stod inför en väldigt spännande grej. De skulle expandera, men hade lite bekymmer med de likvida medlen och de hölls tillbaka lite grann i sina egna tankar. De knöt vi ihop med företagsstöd så får vi se om det kommer bli en satsning där. Att de kan göra en ordentlig maskininvestering. Ett annat företag som vi också har jobbat med, de har just gjort ett större inköp utav en maskin. Och de sätter vi ihop med forskarna på RISE så de ska förstå hur kommer användningen av maskinen se ut på väldigt, väldigt lång sikt. För det är ju väldigt långa avskrivningstider på stora maskininvesteringar. Och det kommer säkert komma mycket spännande ur det när man kollar på framtiden och gör det tillsammans med forskningen. Och ett annat företag, de vill ju bli riktigt, riktigt bra på en viss nisch inom automation. Och har bett att få komma i kontakt med nationella och internationella företag. Inte direkta konkurrenter men som jobbar med liknande saker i den här automationsnischen. Så nu kommer vi försöka skapa någon form av nätverk eller hitta ett nätverk de kan ingå i för informationsutbyte, erfarenhetsutbyte och komma med och komma in i den sfären. För de vill verkligen satsa på det här. Och det är superkul att få ge den. Det märks att du tycker att det här är roligt när du pratar om det och konkret nytta, det ringar du verkligen in i det här fallet. Jag vet ju att du har jobbat i industrin länge och nu har du liksom bytt sida och jobbar mot industrin på ett annat sätt. Får jag avsluta med industrin? Med industrin, jättebra. Sportfrågan, hur känns det liksom att jobba med industrin? Det känns jättebra. Och det mottagande det här projektet har fått. Vi har ju fått till en styrgrupp som består av 6 stycken industrirepresentanter från länet. Från små företag, från stora företag och från, det kan ju inte vara från alla 12 kommunerna. Men de här industrirepresentanterna är distribuerade över 6 utav dem i alla fall. Och det är väldigt, väldigt kul. Vi har också till en referensgrupp med aktörer i det näringslivsfrämjande stödsystemet. Och den gruppen kommer ju se till att, om industrigruppen ser till att vi får rätt innehåll i ett IUC-bolag, att vi gör rätt stöd till företagen, så kommer den här referensgruppen med de näringslivsaktörerna, näringslivsfrämjande aktörerna rättare sagt, de kommer se till att vi tar in en pusselbit som inte överlappar med någonting annat, utan vi får ett unikt IUC-bolag i vårt län som passar vårt läns behov. Och det är väldigt viktigt. Men sen har ju det tredje benet att stå på. Genom Bro har vi kontakt med alla näringslivscheferna i alla 12 kommunerna. Det är ett superbra läge och det är ett jättepositiv attityd kring industriutveckling. Och det här ska bli kul. Jag tror att vi har någonting att bygga vidare på. Verkligen, och det är ett mycket uppskattat projekt. Det märker vi i ledningsgruppen. Anders, stort tack för att du kom hit och stort lycka till. Det ska bli spännande att följa arbetet med Industrihubben framöver. Tackar.